Vi vill presentera för första gången i VSK Bandy Play Henrik Kjellson, välkommen. Tack så mycket. Du är ju andra målvakt i VSK Bandy, hur är det? Det är en fantastisk uppgift måste jag säga. Speciellt nu när man får vara bakom världens bästa målvakt. Det ska bli riktigt spännande den här säsongen. Ja, förra säsongen var det David Movi som var första målvakt. Den här säsongen är det Andreas Bergvall. Blir det någon skillnad för dig som du ser? Ja, det tror jag absolut att det ska kunna bli. Jag tror att det kan lära mig mycket av Bergvall. Han har varit med om en hel del kan man ju säga. David lärde mig också jättemycket av. Men det tror jag absolut. Hur ställer du dig till att ha en av världens bästa målvakter genom tiderna framför dig? Det är givetvis väldigt inspirerande. Jätteroligt. Ja, kan inte säga mycket mer. Säsongen som var så stod du en match i seriespelet mot Kungälv borta. Hur är det att inte stå kontinuerligt? Ja, förra säsongen var ju liksom första säsongen på seniornivå. Så fick man, jag var inställd på att jag inte skulle få stå så mycket. Så det var inte så jobbigt. Sen har jag liksom som mål att kanske kunna ta steg hela tiden och försöka stå fler matcher. Så jag hoppas att det blir några fler matcher i år. Om en vecka så går ni på is. Är inte det lite skumt att gå på is? Nu solen skiner och står det t-shirt och keps på dig. Jo, lite grann faktiskt. Men det är bara ska bli skitkul faktiskt. Men det är någonting man längtar efter när man är inne i gymmet och kör ute i spåret och springer. Så det ska bli jättekul. VSK gör ju en jättesatsning nu. Hur känns det att vara med på den här resan? Som nyss har börjat. Ja, det helt, ja, fantastiskt. Det är riktigt skoj med alla värvningar som har kommit in och truppen vi hade förra året. Och det ska bli kul. Om vi säger att vi ska gå till slutspel och det hoppas vi på. Och så är det bara du som är tillgänglig målvakt. Vi möter Hammarby borta i en tredje kvartsfinal. Hur ställer du dig till den att få stå där? Skulle du klara av det? Klara av det skulle jag nog göra. Jag skulle säkert vara jättenervös men jag känner att jag har stödet från grabbarna i laget och från tränarna och så det skulle nog inte vara några stora problem. Vad har du för målsättning med den här kommande säsongen? Det är väl att fortsätta utvecklas så mycket som möjligt. Lära mig mycket av Bergvall och ta steg på träningar och så får vi se hur långt det räcker. Tack så mycket. Tack.